hej på er igen. Ja, lite snorigt fortfarande här, men det är på bättringsvägen. Men jag har i alla fall lyckats ta mig upp till Gävle idag och faktiskt storstäda lägenheten, så det känns bra. Idag är det en mycket viktig match mot Timrå hemma. Det är även sån här en oktoberfest i arenan, så det ska bli roligt. Men om vi tittar tillbaks då, Frölunda-matchen. Jag tycker ju faktiskt att Brynäs var det bättre laget. Framförallt i 5-5. Det var någon ribba, någon stolpe där och någon öppen kasse. Det kunde ha studsat åt ett annat håll. Sen har vi boxplayer, den tråkiga historien. Jag hoppas att de får ordning på det idag. Så positivt spelmässigt säger jag. Och jag tror att det talar för dagens match. Att vi faktiskt kommer ta en 3 idag. Jag verkligen tror och hoppas det. För allas skull. Sen då till lite allvarligare grejer. Det har ju varit lite skriverier i veckan kan man säga. Det började med i söndags, så la jag ut det här avsnittet där jag talade om att jag tycker det är skit att man håller på att sänka Brynäs på nätet och så vidare. Och sen då i gubbhörnet i tisdag så gjorde Sungen samma sak och hållit ett väldigt fint tal. Så det har varit mycket drag, dels på YouTube och även på Facebook och TikTok och så här. Och jag har fått många personliga meddelanden också och jag kan säga att den stora delen håller ju faktiskt med oss i det här. Sen är det några som känner sig lite påhoppade. Men jag hävdar fortfarande att det är stötta Brynäs vi ska göra. Det kommer inte att bli bättre av att bara håna och häckla. Det är som jag har sagt förut. Det är psykologi, det är enkelt. Stötta någon så blir det bättre. Det går inte att sänka någon och så blir den personen eller spelaren bättre. Så jag står fast vid det. Men intressant ändå att så många har engagerat sig och även andra fans, inte bara brynäsare då utan andra som håller med oss. Så det är ju roligt att vi kan enas i det. Sen då Sungen som gick gubbhörnet, det var ett jäkla snurr där första på dagen där i tisdag. Sen dog det ut lite när Brynäs fick stryk. Så det är lite så här, det går lite med Brynäs här så vi hoppas på en vinst nu. Men jag kan ju berätta något roligt om gubbhörnet som kommer nu på tisdag. Vi kommer ha Goilan med oss. Så det är ju så att jag skulle ha fokus på Göteborg, på Frölunda. Men då tar vi in Goilan som expert istället. Så Goilan kommer vara med i det avsnittet som vi släpper på tisdag. Och det är verkligen kul tycker jag. Vad har vi mer att säga? Jo, jag skulle vilja säga det. Ni som följer och så. Dels det här med medlem. Om du blir medlem så får du då titta på gubbhörnet på måndagar. Men jag skulle också vädja till alla er som tittar att bli medlemmar. För att det är ju faktiskt så att det kostar lite att snurra runt ett sån här kanal. Och vi har inga andra inkomster. Så det vore jättekul om ni blir medlemmar. Jag skulle bli jätteglad då. Och så kan man också swisha om man vill stötta den här kanalen. Till 123 111 1038. Om man swishar där, du kan swisha 1 krona, du kan swisha 1000 kronor om du vill. Men jag ber om lite stöd här för att vi ska få verkligen snurr på den här kanalen nu. Och när vi ska ha gäster och så här så ska det bli ännu bättre. Så jag ber er, bli medlemmar eller swisha gärna en liten donation. Så blir det jättebra. Ja, men oj. Nu tänker jag ta mig upp till arenan. Får se om det händer något spännande i arenan idag. Jag ska försöka få tag i någon man kan intervjua om just det här med det vi har pratat om den här veckan. Om vad de tycker om det här med som sägs på nätet och inte. Så vi syns i arenan. Jaha, precis när man ska göra sig redo att gå så får man från Aftonbladet och inkorgen att Delia är på väg bort. Nu är det Aftonbladet som sagt, obekräftade källor. Men det kanske var så att vi måste komma hit till slut. Det har ju inte sett så jäkla bra ut med honom. Tråkigt för Brynäs, tråkigt för honom. Men den statistiken måste man ju beakta. Så vi får se vart det här landar in. Men jag vandrar vidare här mot arenan. Guess I live for the chase. Running after things that I can't change. See.
Ja, nu sitter jag här med en riktig Brynäs-supporter. Timmy. Ja, vi har ju träffats ganska många gånger redan. Jag vet inte, 20 gånger eller något. Minst. Minst. Ja, visst. Timmy står ju alltid på ståplats. Men jag tänkte ju då ställa den här frågan. Om du har sett våra senaste 2 avsnitt. Det har jag gjort. Ja, i alla fall näst senaste. Lite på senaste. Du såg när jag var ute i skogen och var lite uppjagad. Den har jag sett. Ja, och då är frågan så här. Håller du med oss eller har du en annan synpunkt? Ja, jag skulle vilja säga att jag håller med. Det är ju... folk tänder ju till. Det gör man ju själv med. Men man lär ju sätta sig ner och ta det lugnt ibland. Ja, men vi pratade, jag träffade någon här när jag kom in och sa att man kan ju gå ut i skogen och skrika. Ja, precis. Ja. För ingen spelare kommer ju växa av att man sänker dem, men det håller du med om? Ja, precis. Ja. Det är det du gör. Gå ut i skogen och skriker. Ja, nej, men så är det. Det är väldigt lätt att skriva, så är det. Det går ju för fort att skriva. Det är det som är problemet. Men ha tålamod, det är det. Det är liksom så här, jag har ju fått en del nu som har skrivit till mig. Några av dem som är de här som skriver så, de försöker bikta sig och det är så jävla svårt och... Ja, det är en tokig grej, men alltså vi måste ju stötta, det är ju bara det handlar om. Ja, men som idag, det är ju mycket folk här idag. Och det är nu man ska stötta, när det inte går. Jag vet inte vad alla matcher om man säger så. Så att det är nu man ska stötta. Och det ser man ju, det är mycket folk i matcherna. Så det är bara tugga på, mana på. Ja, tugga på, det är precis det handlar om. Jag hade 3-0, nu har vi 3-2, men 3-2. Domaren får man ju skrika på hur mycket man Det har man gjort. Jag sa ju tippade ju 3-1, men det sprack ju. Ja. Nej, men det ser bra ut. Spelmässigt ser det sjukt bra ut. Ja, ja. Lite mer, det ska vara lika roligt att spela defensiven som Elstedt säger. Det är lite så det. Men vi går för vinst idag och tack för att du ville vara med. Tack själv. Guess I live for the chase, running after things that I can't